Är du en happy golfer som letar efter en happy place to spela golf? Här är den Hulta Bollebygd Golfklubb. Sommarkampanj 3 995 kronor just nu. Då kan du spela resten av den här säsongen och spela hur mycket du vill. Vi har en topprestaurang och vi erbjuder er golf i herrgårdsmiljö. Du gör din anmälan direkt på www.hultagk.se och bli medlem idag på vackra Hulta Bollebygd Golfklubb. Vi ses på klubben.